Klart. Ett. Två. Kör. Och då fick vi igång dagens nionde lopp i tredje försöket, Svedala veterinärpraktikslopp. Där vi alltså har 7 hästar till start och det ser ut att vara Leila Scott och Malva Johansson. Nej, det är det inte, det är Gransjöns Rut, Jonna Jakobsson, som tar hand om ledningen före Leila Scott, Malva Johansson. Och sen har vi även Sixton, Frida Karlsson Pudel, som får en väldigt bra start med lite tillägg redan uppe utvändigt om Leila Scott. Sen har vi några små galopper här på 4, Gransjöns Kitty. Bakifrån en mycket bra start har Mary Poppins och Victor Blücher fått, som redan har avancerat upp 2 placeringar. Men framme i täten, Gransjöns Rut, Jonna Jakobsson, som har skaffat sig en ledning på en 3-4 längder ner där till i första hand Sixton och Frida Karlsson Pudel, som håller på att ta sig förbi Leila Scott och Malva Johansson. Och där är Frida om och tar upp jakten nu på Gransjöns Rut och Jonna Jakobsson. Och bakifrån kan vi inte annat än att se att det är Mary Poppins, Victor Blücher, som går oerhört starkt där på bortre långsidan. Han är uppe på 4:e plats och har verkligen tagit upp jakten på de framförvarande. Men fortfarande, Gransjöns Rut, Jonna Jakobsson, har en stabil ledning på, ja, säkert en 4-5 längder ner då till Sixton, Frida Karlsson Pudel. Och sen är det då Victor Blücher, Mary Poppins, som nu är uppe på en 3:e plats med 500 meter kvar. Ser ut att kunna bli en spännande uppgörelse det här, även om det är Gransjöns Rut, Jonna Jakobsson, fortfarande har några längder ner till de bakomvarande. Och fortfarande är det då Sixton, Frida Karlsson. Diskvalificerad, nummer 3, Sixton och Frida Karlsson Pudel. Det är Sixton på andra plats, men nu är Mary Poppins, Victor Blücher, på jakt. Är uppe på andra plats, närmar sig ledande Gransjöns Rut och Jonna Jakobsson. Och vi ser det fram emot en väldigt spännande upplopp här mellan dessa två. Gransjöns Rut, Jonna Jakobsson, leder med några längder. Men fortast just nu går Mary Poppins, Victor Blücher, som är ute då i andra spår och utmanar. Men Gransjöns Rut biter ifrån på innerspåret. Jonna Jakobsson gör vad hon kan för att hålla undan. Men nu är det Mary Poppins, Victor Blücher, som har tagit över ledningen. Och som också ser ut att kunna ta hem det här loppet. Svedala, veterinärpraktikslopp. Och vem är det som vinner? Jo, det är häst nummer 7. Mary Poppins, Victor Blücher. Och sen har vi Gransjöns Rut, mycket bra också, Jonna Jakobsson på andra plats. Sen har vi Timotej, Alva Hård i mål som 3:a. Vi har Leila Scott, Malva Johansson. Häst nummer 4, Gransjöns Kitty, Isabel Gustafsson. Och häst nummer 5, Hagstads Rocky och Ida Blücher.